ska vi göra en viktig samhällsinsats och samla in namnunderskrifter för att skapa förändring. Dessvärre vet vi inte vad namninsamlingen handlar om förrän vi vänder upp bladet. Målet är att gå fram till personer och övertyga den om att stödja vårt minst sagt märkliga förslag. Ingen underskrift är lika med förlorad utmaning. Vad var det här? Ja, det betyder ingen. Hej mitt härskap, jag håller på att samla in namn för ett bättre Stockholm. Så det enda jag skulle behöva det är för liksom namnunderskrift här bara så att vi ska se. Ja, det är underbart. Då ska vi se, ja. Vi står ju på olika, olika ställen liksom och samlar in de här. Det som jag vill ha är en liten underskrift bara på... Säg. För bygget av en milfolplats vid Slussen. Nu finns det inget. Vad säger du? Minst. Ja, jag vet inte vad det står för riktigt, men det är min chef som har skickat ut mig. Så. Vem är din chef? Vad säger du? Vem är din chef? Det är Isak Jansson heter han. Nu vill inte. Okej, tack snälla. Tack. Ja. Hej, jag håller på med en namninsamling. Ta hon som tappar någonting där. Hon är som ett skadat djur på savannen. Det är bara att smyga fram och sluka. Nej, ursäkta. Vi håller på med namninsamling. Ja. För en god sak. Vad är det för god sak? Det är stoppa äktenskap mellan människor och djur i Enånger. Vet du vart Enånger ligger? Oj. Vet du vad Enånger är? En by som ligger uppe i Hälsingland. Ja, får, men de har lite egna regler till det. Får? Gå emot det. Ja. Det är bara att skriva. Skriv det bara på här. Nej, skriver på. Djuren är någon gång kommer att tacka dig. Jag är djurvän, såklart. Min farbror kommer att bli sur, men ja. Jag är just som ett djur. Han säger det här. Så, tack så hemskt mycket. Hej, skulle du vilja vara med i en namninsamling? Det är för en god sak. Vad var det? Hej, jag håller på med en namninsamling för en god sak. Det är... Mot lekande barn. Jag är trött på att de leker här i parkerna och just här på Stureplan. Det ska ju vara lite finare, tycker jag. Massa ungar som inte leker. Skit. Men det blir ju... Vad gör du här för? Ja, men jag är trött på det. De leker här. Det är sånt jävla liv. Och... Det är skitkul. Ja, men, jag har ju barn själv som ja, leker men, här ibland. Leker de här? Ja, det kan bli dina barn som leker. Jag är trött på ungjävlar. Fan. Hej, jag håller på med en namninsamling för en god sak. Ta bara 10 sekunder. Jo, det är... Det här, Laila Bagge hittar på uppe mitt besöksförbud. Jag vet inte vad det är för någonting. Nej. Har du ett besöksförbud? Ja, precis, Laila hos Laila Bagge. Men det är hon hittar på. Att, nej, fick du en dålig penna nu? Ja. Jag blir aldrig av med det här besöksförbudet. Jag blir ju aldrig av med det här besöksförbudet. Det var oerhört. Med Carola uppe är du så mycket snabbare. Jag vet inte vad du gör för att få den här besöksförbudet, men jag tycker du ska fortsätta med det. Ja, oh, tack! Tack så hemskt mycket. Tack!